Christer Björnsson här, VD för Confident Approach, ett projekt där vi vill förändra sättet och synen på försäljning i hela Europa. Changing the world of sales. Vi har jobbat med forskningen runt säljhinder sedan 1997 i Sverige. Och sedan 4 år tillbaka så har vi tagit ut i hela Europa och öppnar med partners i land efter land. Så vad är då det vassa med Confident Approach och säljhinder? Jo, att sälja är ju ingen konst, tycker många. Eller flera kanske tycker att det är det. Men en av de svåraste bitarna när vi tittar på försäljning, det är ju att ha någon att sälja till. De flesta säljare vi träffar i alla företag, de säljer ju. De kan ju sälja. De gör order. Men alla gör inte tillräckligt många order för att deras chefer ska vara nöjda. Och det beror ju på att de inte har tillräckligt många kunder att sälja till. Och varför har de inte det då? Jo, sannolikt för att de inte har prospekterat tillräckligt. Det är i alla fall en av de stora anledningarna. Och varför har de inte gjort det då? Jo, sannolikheten för att de lider av säljhinder är då väldigt stor. Det finns andra anledningar också, men en av de stora anledningarna är psykologiska säljhinder. Ett inre motstånd mot att initiera och ta kontakt med människor man inte riktigt känner i syfte att sälja och promota sig själv och sina varor och tjänster. Så vi har valt att fokusera på den delen väldigt mycket. Det här inre motståndet som gör att vi träffar för få människor. Att vi har svårt att vi nätverksträffar och pratar med människor vi inte känner på grund av att vi har rädslan att vilja störa eller vill tränga oss på. Så skillnaden brukar vi säga lite skämsamt mellan en bra och mindre bra säljare. Det är antalet undanflykter till att inte ta kontakt. Antalet ursäkter du som chef för. Antalet ursäkter du själv använder om du är säljare för att du inte har med det här kundbesöket. Eller inte kan göra 2 till per vecka. Eller vad det nu handlar om. Och det finns en anledning till att de här ursäkterna finns. Och de går att bearbeta och jobba bort. För att kunna sälja så är det en förutsättning att du har en möjlig kund på andra sidan. Någon att prata med. Så hur vi än gör, vilken typ av en försäljning vi sysslar med, så är ju förutsättningen att vi har någon att sälja till, någon att prata med. Sen om vi gör det på scen, vi gör det när vi sitter i en flygplansstol, eller vi har ett bokat kundbesök över telefon, eller ansikte mot ansikte, så behöver vi fortfarande initiera den här kontakten. Vi har testat över 1 miljon säljare över hela världen, i massor med olika länder. 93% av alla säljare har kontakthinder. Ett inre motstånd mot att ta kontakt med människor de inte känner i syfte att sälja sig själv och sitt företag. Alla de här 93% har det inte skadligt. Men en del har det så skadligt att de slutar eller misslyckas i sin säljkarriär trots att de har alla förutsättningar att lyckas. Vilket vi tycker är synd. Senast såg jag en undersökning i tidningen Sälj och ledarskap i Sverige som visade att närmare 73% av Sveriges sälj- och marknadschefer var missnöjda med sina säljares förmåga att leverera nya kunder. De uttryckte så att som att sina säljare var inte hungriga nog. När vi tittar på våra testresultat, över 7000 säljare vi har testat i Sverige, så finner vi också anledning till detta. En anledning som går att åtgärda. Om nu chefer och säljare vill ta tag i det här problemet. Annars lär det väl låta likadant om 3-4 år. Samma undersökning igen. Vi hamnar ungefär i samma procent. Så när det gäller att anställa säljare då. Vad är det vi behöver fundera på? Jo, det gäller att anställa säljare som vågar ta kontakt. Och det är det som kommer prestera bäst. Vi har många undersökningar tittat och finner att tidiga presterare, om vi får kalla dem så, early performers, är då morgondagens toppsäljare. Och de som snabbt lyckas är de som tar flest kontakter på sitt distrikt med sin kundlista. Och bygger också upp och tar kontakt med nya människor. Det är de som oftast presterar bäst. Så du behöver människor som vågar ta kontakt. Sen finns det många andra saker som också är viktiga.
Så anställer du personer idag som har rätt personlighet, du trivs med att jobba med, så fortsätt med det. Komplettera bara med den kompetens och kunskap vi har. Så du vet att den här personen också kommer göra det antal kundbesök som krävs. Testet vi nyttjar är ett test som utvecklats av två psykologer i Dallas, Texas, som är de enda vi vet i världen som forskar runt det här inre motståndet och hur det drabbar vår förmåga att ta kontakt. Och de forskar ju naturligtvis inte bara på säljare idag utan på andra yrkesgrupper. De forskar, tittar på varför det är så få kvinnor i ledningsgrupper. Kan det ha med förmågan att promota och sälja sig själva? Och mycket annat. Vi har fokuserat framförallt på säljare. Just därför att säljare har kravet på sig att ta mycket kontakter och prestera. Och behöver all hjälp i världen för att underlätta detta. Vi får också naturligtvis testresultat som förutsätter och tittar på var ligger problematiken. Så vi vet vad vi ska åtgärda. Vad är det som den här personen har med sig in? Och säljhinder uttrycker sig som attityder och värderingar om försäljning. Vilket ibland kan vara riktigt skadligt och förstöra den mest begåvade säljaren. När det gäller rekrytering så kan vi förutsäga om en säljare är låg, medel eller högpresterare. Hur snabbt de kommer sannolikt komma till den här intäkten. Och hur mycket du som arbetsgivare måste investera i tid, resurser, pengar, träning för den här personen ska lyckas nå den här volymen. Det har vi bra instrument för att indikera. Naturligtvis är det tester, de är inte perfekta, men tillsammans med annan information, bra intervjuer, andra verktyg du använder så kan vi göra det här än så mycket bättre. Att upptäcka förmågan till framgång och hinder som skapar motgång innan du anställer en person är det bland det mest lönsamma du kan göra. Den enda varningssignalen jag skulle vilja ge i det här är att vi också i vår forskning har funnit att det tar ungefär 8 veckor innan en nyanställd säljare har samma hinder som ledningen i bolaget. Så ytterligare en lönsam sak att titta på är att åtgärda de hinder som redan finns i organisationen bland existerande säljare och ledning. Om du nu kan se till att du rekryterar bättre säljare, mer högpresterande säljare, så kommer det påverka företaget mycket positivt. Det innebär att ni kommer sälja mer. Det innebär att ni måste producera mer, vad du än det är ni producerar, om det är varor eller tjänster. Det ger också en större styrka att hantera motgångar på marknaden med en fruktansvärt bra säljkår. En säljkår också med lite hinder är en lyckligare säljkår, för de mår bättre. För det mer hinder man har, desto jobbigare är det ju naturligtvis att ta kontakt med människor. Och det sliter. Några av våra referenser som har framförallt i det här fallet jobbat med testet SPQ Gold i rekrytering är Peter Hansson på terminalen Executive Search. Att få den här indikationen om en säljares förmåga till prestation ger dem ännu bättre slutkunder. Därför det arbete de gör har ökat sin kvalitet att förutsäga prestation. En av våra kunder som har jobbat länge med oss är Hans-Olof Hjalmarsson på Documera. Som inte bara hamnar i SPQ Gold, han använder en hel del andra tester också. Men han använder det för att screena, för att se att han får in personer som kommer göra det antal besök via telefon eller på fältet som behövs för att lyckas i hans jobb. Harry Rubino, jobbat länge med rekrytering, varit säljare tidigare och har jobbat mycket med rekrytering av säljare till vissa speciella branscher. Säger att nu när han har börjat använda SPQ Gold så har han mycket lättare att hitta högpresterare som han kan rekommendera till sina kunder. Göran Fryklund, en person som också jobbar rätt länge med testet och med oss, säger att det är en dimension som oftast man inte tänker på och som man kommer åt via SPQ Gold.
För de flesta personer som rekryterar säljare antar ju att en säljare kommer göra det antal kundbesök som krävs. Om det är standard 16 kundbesök i veckan så utgår man från att en säljare kommer göra det. Eller 30 lyft om dagen på telefon. Eller vad nu man har för krav. Problematiken är alla människor klarar inte av det. Det gäller att hitta de människor som vill sälja och som kommer klara av de krav man har på företaget för att lyckas i produktivitet. Resten är träning, säljträning, hur man agerar, hur man gör, som också är naturligtvis mycket viktig. Vi kan åtminstone ge dig informationen om den här personen kommer göra det antal kundbesök ditt företag kräver. Och vi kan också hjälpa dig om din säljkår idag inte gör det antal kundbesök som krävs. Att hjälpa dina säljare att åtgärda de hinder som finns för att lyckas med det. Att plocka in SBQ Gold. Att träna av sina rekryterare i en workshop där vi ger en akkreditering som gör att dina viktiga människor som rekryterar säljare också kan få den här informationen. Ge resultat direkt. Att gå in att åtgärda en säljkår tar lite längre tid. Men ger också fruktansvärt goda resultat. Ring oss gärna, prata med oss, ta kontakt med oss. Så vi får visa vad vi kan ge och vad som ligger bakom den här forskningen. Och i Sverige har vi ett stort antal konsulter som är tränade för att hjälpa dig. Och vi behöver än fler. Jag önskar dig en bra dag och hoppas du tyckte det här var spännande. Så spännande att du vill tränga djupare i det här. Så hör gärna av dig. Till mig. Eller ring vårt företag, för vi har flera som kan svara på telefon, inte bara jag. Sköt om er så länge och ha en bra dag. Hej då!